Stolpen till vänster. Allbäck gick på den på första stolpen och Anders Svensson var strax in bakom. Kan inte bli bättre så att säga än att passningen som givetvis ska komma lite bättre än vad det gjorde. Det här kan bli farligt. Werpakovskis. Det är 1-0 till Lettland. Och det är den snabbe. Det är Werpakovskis. Första målchansen han får. Lettland tar ledningen och gör det igenom. Skonto Rigas bästa målskytt Werpakovskis. Ja, det kom ju givetvis som en liten chock här. Det såg ut som om Sverige börjat ta över den här matchen riktigt, riktigt rejält här. Och det är väl så att det är egentligen bara de här där framme. Han får alltså gå igenom alldeles för lätt själv. Vi backar och backar och backar och tar med honom in i straffområdet. Skottet mellan mittbackarna. Fanns en liten lucka. Ja, det gör han ju givetvis väldigt bra här va. Isaksson. Men det är lite passivt här va. Sverige helt klart passiv i den situationen. Och det är egentligen bara på det viset som det ser ut som de ska kunna göra mål här. För de använder alltså bara nummer 8 egentligen. Blaidelis till höger och sina